Här har vi kursen för dig som har tänkt köra en svensk enduroklassiker. Vi har Stångebro, vi har Ränneslätt, vi har Gotland Grand National. Och jag står just nu i depån på Gotland Grand National. Det är sommar, det är en bit kvar till det racet. Det vi vill hjälpa dig med är att du ska vara så förberedd som möjligt när du väl står där på startlinjen. Vi har med Jocke Ljunggren som snackar om förberedelser inför Stångebro. Kalle Bjerker som hjälper till med förberedelser inför Ränneslätt. Vi har Mats Nilsson, vi har Adam Andersson. Och när jag pratat med alla de här namnen som jag nämner så kommer det tillbaka till förberedelser. Förberedelser motorcykel, förberedelser förare. Hur du lägger upp det, vad du ska ha med dig i depån, vad du inte ska ha med dig. Vad säger du till servicepersonalen, vilken typ av glasögon ska du köra med, vilken typ av däck ska du välja. Allt finns i kursen. När varje specifikt lopp börjar närma sig så kommer vi att fylla på med information så att du är maximalt förberedd när du står på startlinjen. Priset är en engångskostnad så att du betalar en gång och sen får du ta del av all information som kommer framöver. Varmt välkommen till Enduroskolan och kursen En svensk enduroklassiker. Kör hårt!